All right, så välkomna hörni till första egentligen episoden och avsnittet delen av att fixa ihop den här Volvo 740 från 1990 som har en ägare på sig, och det är av ett äldre par i Karlstad. Jag fick köpa den här för ett jäkla schysst pris med tanke på alltså eftertraktade slash inte sällsynt och så, men det är inte jättevanligt med liksom original 740 längre som har få ägare och så vidare, och många är ju eporar om sladdbilar och allt vad det är. Men den här har stått i varm garage sedan 1990. Den har 22-23 000 mil på sig, så den har kört, men en ägare av ett äldre par som har behandlat den ändå väldigt bra och bara servat på Volvo och så vidare. Det är lite småskavanker på den, alltså minimalt, som vi ska fixa. Om vi kollar lite i huvudet så är det till exempel som jag nämnde precis, kylarslangen behöver bytas ut. Det här gör inte så mycket, men det kan ändå vara schysst att byta ut det. Den här tändkabeln lossnar hur enkelt som helst, så vi behöver köpa nya tändkablar. Vi har motortvätt här. Hela det här expansionskärlet ska vi köpa nytt, för den är så jävla snuskig. Det är äckligt gojs här i. Så det finns lite grejer man vill byta ut här och bara rengöra och göra snyggt. Vi har ingen batteri i bilen heller, men det är för att vi satte det i 940 som vi dog till Åre med när vi körde roadtrip-duellen. Om vi kommer hit ska jag visa här. Den här lossnar jätteenkelt när man kör runt, så där måste vi få fast på något schysst sätt. Nya däck och nya fälgar måste jag köpa. Jag är jävligt sugen på att försöka hitta originalfälgarna till 740. De är jävligt dyra, men jag ska se om jag kan få tag på någonting. Självklart ska bilen poleras upp. Vi behöver byta torkarblad, lite sådana skitsmå grejer. Jag tror det är den här ramen som sitter jävligt löst. Ja, som ni ser. Sätta fast den. Behöver få dit den här mattan, eller om vi byter ut matta helt och inte kör med gummimattorna. Jag tycker tygmattor. Jag tycker typ också det, för grejen är att den här mattan fastnar jätteenkelt i kopplingen, pedalen där. Men den här ska ju sitta fast på något sätt här. Så det går ju att lösa det om man vill vinterköra den, om man vill ha gummimatta. Den här knoppen, simpla grejer liksom, limmar fast den bättre. Innertaket som ni ser här, klassisk liksom 740 grej. Det har släppt helt. Därför sitter det träklossar här som håller uppe det. Jag tänker att hela taket ska bort. Jag ska beställa nytt tyg som vi sätter fast på nytt. För det här går liksom inte att det hänger ner. Det är inte snyggt alls. Stolarna, allting är jävligt skönt, bekvämt. Alltså, tutan funkar. Nu har vi ingen el. Skit i det då. Den här bilen ska bli jävligt fin, vacker, helt originalskick. Ja, det är väl det egentligen. Så jag är jävligt taggad på det här. Och jag har inte pillat på mycket bilar. Men det här kan nog vara en bra början i alla fall. Jag tror det blir jävligt kul. Annars, bilen går som en jävla klocka. Den går hur bra som helst. Det har inte varit någon strul med det så, förutom när jag sladdade på ettans växel och hade ingen glykol kvar, så bilen överhettade, så frostpluggen flög ut. Men det är en annan historia, det var ju my bad. Är det här öppet eller? Ja. Vad var det här, min kostym? Just det, gasfjädrarna ska bytas här så att den här håller sig uppe. För nu när jag släpper den så åker jag ner. Så de måste vi byta ut där. Annars är det väl inte så mycket mer. Just det, Oscar, min kära vän, sa ju, man vet att det är en riktigt bra orörd sjufärs om det var något verktyg som ska, om den här finns kvar, vilket det gör, då vet man. Så det är bra skit. Trevligt, vad tror du den här, Adrian? Blir den fin eller? Kan det bli fin? Det blir jävligt fint här. Jag har ju själv haft en IFS, nu är inte rätta det, men nej. Den var jävligt grann, förutom att det var ju disco i kontrollpanelen där fram, så att säga. Just det. Alla lampor löst, tror jag. Alla lampor löst. Men det är inget fel på det här. Alltså inga såhär, typ alltså, stora vätskan behöver fylla på. Det är det värsta. Ja men typ, alltså skulle jag väl säga. Sen är det väl som sagt lite med smågrejerna vi snackar om där. Men så här, jag vill ha motortvätt, byta den här slangen och allt vad det är. Köpa nya tändkablar. Alltså, tänk om du kan göra sån här riktig motortvätt så det blir så här ny biltjänst. Exakt, men det är det jag vill få. Alltså bara polera upp lacken. Ja. Hade varit jävligt nice. Och jag tror det, få på sommarsulorna på den här, andra fälgar. Det kommer bli en helt annan bil. Sen får vi se vad jag gör med den här bilen, om man säljer den sen eller om man behåller den. Jävligt charmiga de här bilarna. Men man slipar detta lite. Alltså för det har väl blivit lite sol. Det här är solblekt som fan. Nej, men det här är bara en rejäl tvätt med mycket jävla medel och gnugga rejält liksom. Då kommer den här. Det här ska vara svart egentligen. Sen absolut, det är repor lite överallt på bilen. Alltså det finns lite små repor typ som här. Det finns ju historia i reporna liksom. Det ja men självklart. Ja, det kan ju inte vara liksom för bra, då ser det ju nästan. Ja men det kan vara lite. Det är en bil som är liksom 34 år gammal, det får man inte glömma. Så självklart finns det ju lite liksom rost vid hjulhusen här, minimalt här nere liksom. Det vore ju märkligt om det inte fanns ju nästan. Men annars, jävla god bil. Man vet att det är
att den är bra skick när tutan till och med fungerar. Adrian sitter här och funderat lite. Du har kommit på en liten plan. För grejen är så här, det här är ju de gamla reggplåtarna som man absolut inte kan ha längre. Eller man får ha dem om du har köpt en bil. Jag tror det är från typ, jag tror de slutade göra de här 2000. De går inte att beställa längre. Du får med blåa S-märket. Ja men exakt. Så de ser ju annorlunda ut om ni ser. Den där har väl typ någon uppdaterad version. Jag tror de här är innan 2000-talet. Men som ni ser så ser den inte jättefräsch ut. Och om vi går hit bak och kollar att den är inte jättefräsch. Kanske lite charmigt, men du har någon plan på det, Adrian? Jag har en liten plan. Först så sa jag det att ska inte beställa nya reggskyltar. Det är ju skitbilligt och enkelt att göra. Så sa jag till dig att nej, men det här är liksom, de är ovanliga. Vill du behålla den här? Men jag tänker att kan vi inte rusta upp dem och göra dem som nya på rätt sätt. Så jag tänker så här, vi skruvar loss dem. Alltså nya skruvar, du ser att det har rostat och blivit hemskt. Maskera, bokstäver, tvätta den som fan. Och sen så får vi typ slipa bort den här gamla färgen, vad den nu är. Och måla dem. Så har vi liksom, vi ska ju inte göra någon sån här coolare grej. Det ska bara se nytt ut i det. Vi ska inte förstöra reggskylten genom att göra den alltså custom made. Utan vi ska bara skapa den, ge den ett nytt liv egentligen. För jag som inte hänger med så är Adrian jävligt duktig på att måla. Det kanske har sagt lite tidigare tavlor och allt på det. Ta bort liksom här gamla. Så målar man med nyvit färg där. Ja, exakt. Och sen får vi typ rama in det här i en liten tavla. Alltså. Alternativt sätta tillbaka om vi kan det. Men vi kommer försöka ta bort de här gamla besiktningsmärkena och spara dem i alla fall. Kanske lite onödigt att vi gör det nu, men det är kul. Vi måste ju börja någonstans. Exakt. Reggplåtarna, alltså det gör ändå mycket. Jag tror faktiskt det. Jag har ju handskats med det här problemet på min gamla nya färg, så det går, men det tar fan tid alltså. Det här kommer ju bara bli sönder. Men okej, så den funkar inte nu om man skulle... Ja, det funkar inte. Den här är också helt. Ja, den här var ju lättare. Ja. Den här kanske har varit av någon gång för 30 år sedan. De där ser nästan lite fräscha ut, de här skruvarna. Det blink. Alltså tyvärr är ju liksom, det är reggplåten bak som syns mest. Ja, det är det. Men vi kommer att få av den. Man vill inte förstöra reggplåten för mycket, det är det som är grejen också. Gud, alltså det här är ju museumkvalitet alltså. Det är det. Ooh. Ah, jävlar, finns det något så här nummer här? Där sitter de, okay. Nej. Jo. Nej. De här. Banne mig alltså. Vad jävlar, ta i tången. Ja, håll i. Det funkar. Nej. Jo. Gör det. Nej. Yes. Någon sa ju till mig att det är så jävla lätt att mecka med Volvo. Jag tror ändå jag fattar nu grejen här. Man kommer ändå åt allting. Dräggplåtsgrejen, det här var inte lätt. Vi måste ha någon typ av borr. För det här kommer aldrig gå. Skylten är jävligt misshandlad just nu. Många kanske ska börja förstaka. Men Adrian kommer lösa det här, eller hur? Den kommer bli sprillans ny alltså. Den kommer bli så jävla fin. Men den här, det är helt jävla omöjligt alltså. Det var fan en snubbe som skrev till mig att han har ett företag som säljer liksom gamla typ delar och dekaler och såna här grejer till 749-40. Alltså så här småfix, alltså som är typ nytt. Men jag tar bort vad han heter. Företaget och han har skrivit mig på Instagram. Så om du ser på den här videon, skriv att jag till mig igen. Jag är faktiskt intresserad av det. Det är något jag tycker alla bilägare borde ha. Där är Carly som hittar fel på din bil som du inte visste att du hade. Så om du vill ha full koll på din bil så borde du äga en Carly. Och nu ska vi se hur den fungerar. Följ med! All right, så när vi öppnar upp den här lasken så har vi då en Carly. Här är den. Och det här är då en OBD2-scanner som man kopplar in i OBD2 här under ratten då helt enkelt. Så i med Carly, i med nyckeln i bilen. Starta tändningen. Kan bilen gå sönder av att använda Carly? Självklart inte. Men nu tycker jag att vi hoppar in i hur det faktiskt fungerar. Let's go. Nu gäller det att ladda ner en app som heter Carly. Den finns länkad i beskrivningen.
Och nu har vi redan kollat till oss bil här, men vi kan väl köra igen helt enkelt. Så vi söker här på Audi. Vi tar A4, vi tar 2003 och vi tar gasolang, för det är det som är drivmedel. Och sen så trycker vi på, vi har bluetooth igång där, jag tror man behöver det där, ska vi se. Och vi connectar, bam! Och nu håller den på att söka igenom exakt bluetooth behövs. Nu låter vi den scanna igenom bilen, det här kan ta några minuter. All right, då ska vi kika på högst upp här. Bam! Ska vi kolla om de har några fel till. All right, några minuter senare. Nu har vi då fått en liten status här. Tedar, visste du att du hade två fel på din bil? Nej. Nu ser vi här då. Två fel funna här då helt enkelt. Vi kan börja med ABS brakes, vilket inte alls är bra. ABS bromsarna. Då kan vi då kika här. Be careful står det verkligen. Och det som är lite komiskt här nu är att du besiktade din bil bara för någon vecka sedan. Antal felkoder från OBD-test. 0. Ja, det är ju jävligt komiskt. Och den här säger 2. Vi trycker vidare på more info. Och här kommer vi då fram till att... Okej, så det verkar som att det är en ABS-givare som antingen har gått sönder eller på väg att gå sönder. Som jag absolut tycker man borde laga ASAP. För jag menar, ABS är otroligt viktigt på bilen. Jag menar, snart är det vinter och vem vet vad som kan hända då. Jag kan tänka mig att ABS-bromsarna har räddat väldigt, väldigt många i trafiken. Så otroligt viktig grej. Sen har vi då... felkod nummer 2 som är då instrument cluster helt enkelt. Den här är gul istället för orange, vilket jag antar då att den kanske inte är lika illa. För det står bad och sen är den orange och det verkar inte lite värre. Så här kan vi trycka på den och det som är bra här är att vi kan trycka på Carlys egna smart mechanic som visar step by step hur man ska åtgärda det här problemet. Så att om du egentligen skulle åka till kanske en vanlig verkstad och betala betydligt mer än vad en Carly kostar. Vi säger i runda svängar ungefär 1500 kronor och du får ett papper på alla felkoder, men det står inte vad felkoderna egentligen är för någonting eller hur du åtgärdar problemet. Här får du en instruktion vad felkoden betyder, vad det är för någonting och hur du fixar problemet. Så här sparar du både tid och pengar. Sjukt bra grej. Och det här är en sak som du bara kan återanvända gång på gång. Testa på nya bilar, flera olika bilar. Det som jag tycker det här är allra bäst för, det är om du ska köpa en bil och personen säger till exempel, ja men bilen har gått 15 000 mil. Du kommer dit, ska provköra den. Du tycker det är en Carly, du connectar till Carly och ser att bilen har inte alls gått 15 000 mil. Du ljuger och det är de här felkoderna. Förstår ni? För det är väldigt många som blir lurade när de köper begagnade bilar nu för tiden. Vilket är väldigt synd. Så här har vi en väldigt, väldigt bra lösning för det. Något annat jäkligt fett som man kan göra med hjälp av Carly också. Det är att modifiera bilen. Och det finns hur mycket olika grejer som helst att göra. Men bara ett litet exempel så ni ska förstå vad som går att göra. Är till exempel när man startar bilen så kan man ha att hastighetsmätaren flyger upp till max och åker tillbaka. Jag kallar det för RS-mätare. Jag vet att Kalle och Felix brukar säga ragga blinkers någonting. Och det är att blinkersna alltid är på. Sådana typer av grejer kan man sätta igång. Modifiera i hjälp av appen. Man trycker på coding. Och så klickar man vidare där och väljer vad man vill ha. Man kan ha till exempel att fönstren öppnas när du startar bilen. Eller stängs om de är öppna när du stänger av. Alltså ni fattar. Det finns otroligt mycket grejer att göra. Vilket är kul. Vi kommer inte göra någonting idag på den här bilen. Men det kanske kommer ske framöver i någon annan video. Nu stänger vi av bilen. Tar ut Carly. Jag känner att vi är klara. Så, som sagt på folk, vill ni spara pengar och tid och slippa problem helt enkelt och ha det mycket smidigare, köp din Carly, länk finns högst upp i beskrivningen och glöm inte att använda koden SAMP2 för det är rabatt där. Hej på er, nu fortsätter vi med Volvo. Theo behind the camera här, han är lite bättre koll på när det kommer till sånt här än vad jag har. Jag ska veta det, jag är jävligt amatör när det kommer till, jag gillar bilar skit mycket, jag tycker det är askul att köra bil. Och allt vad fan det är, men jag kan inte super mycket om motorer och alltihopa. Jag ska vara helt ärlig, men jag lär mig nya grejer varje dag. Och jag tror det här projektet är bra för mig för att lära mig. Så det blir nice. Så någonstans måste man börja. Vad heter sidan vi ska in på, Kira? Autodoc. Alltså, jag köpte ett nytt batteri till 740 ganska nyligen. Mm. Det sitter 940 nu. Mm. Men 940 behöver också ett batteri. Vi väntar med det. Jag tycker vi rullstartar typ 940, så jag menar att det bara kan ha dött på grund av stereo. Ja, det är sant.
Jag tyckte inte batteriet såg så jävla slidigt. Nej, det var ganska nytt. Där någonstans var det beställt och klart. Jag tänker väl att det finns inte supermycket nu mer att göra, eller? Så här, vi väntar tills grejen har kommit. Och sen så ses vi om några dagar. När vi sätter på allting. Det är väl det. Sen får vi se vad den här videon tar. Så. Det här blir nog bra, ska vi se. Right, det är dagen efter här nu. Tror jag, eller om det är två dagar senare. Ingen aning, hur som helst, kolla här. Reggplåten är borta, jag var inte här när det skedde. Men Adrian och Theo löste det. Fråga mig inte hur. Hur gjorde ni det? Ja, Mutter sitter ju kvar där, det ser du. Exakt, och det ser inte jättetrevligt ut. Nej, så där måste vi, när du låst den. Den är ju mixhandlad som ni ser. Alltså jämför där och där. Så de har ju liksom gröpt ur här för att dra ut den. Men grejen är, allt det där, det kommer gå att fixa det. Adam fräschar upp skylten. Han är hemma i Skåne nu. Han ska tillbaka till Stockholm, han har ju flyttat hit, vilket är jävligt kul. Och så ska han ta med sig sina kitgrejer, vad heter de där grejerna? Airbrush kit. Ja, exakt. Ja, med kompressor. Ja, så får han stå i något litet skinke och bara köra liksom. Den här ska bli som ny. Jag är jävligt taggad på att se före efter på den här. Så det är nice, nu är plåten borta. Wow. Mm-hmm. Där är den. Ja. För det är enklare, det blir weird att ha kvar dem där, för den här har ingenting kvar. Nej, exakt. Men jag säger som vi sa innan. Eller har du tagit bort dem också? Nej, de fanns inte där. Nej. Vi sparar den här bara. Ja. Behövs byta. Jag minns inte om jag beställde såna här, men jag tänker att vi byter ut ändå, för det är lite skitigt. Så bort med den och så smackar vi tillbaka med den. Som sagt, vi ska kolla sen leveransen, den har ju kommit. De öppnar om typ 2 timmar, så då kan vi kolla. Hur går det här då? Hur har vi någon update? Jo, men det går framåt. Det finns 10 olika sätt att göra på. Nu gör vi på det här jobbiga sättet, det är bara att av den här spruckna färgen. Så jobbar runt om. Så du ska ta bort allt vitt? Allt som är vitt ska bort. Och det är bara för mig att pilla vidare liksom. Mm. That's it. Nu har paketet kommit, till och väntade precis. Från Autodoc som vi beställde. Ja, till att börja med så har vi de här då. Gummi. De är perfekt. De här ska ju vara på lyften. Så att, vad har vi här idag? Alltså det är ju typ glömt bort vad vi beställde. Det var ju typ en vecka sedan. Där har vi expansionstanken. Här har vi den här slangen som gick sönder. Här har vi, oh, nya tändkablar. King. Här har vi ett sånt här rör, jag vet inte, visst, vi tog 2 va? Tändstift. Okej då, men vi gör så här, innan vi boxar allting och bara slänger här. Vad behöver vi nu? Lyssna, vi kan faktiskt börja med, oh, jag beställer ett filter. Vi kan väl börja med att, vad ska vi börja med? Ska vi ha bort den här eller? Den här är gjort shit. Kolla äcklig den. Den är ju ganska snuskig. Bara för att fräscha upp lite så har vi en ny sån. Jag köpte fan ingen ny glykol. Vad sa du? Jag har inte köpt en ny glykol. Ja, men det kan vi fan bara. Den här ser dock ut så här, men det kanske inte spelar någon roll. Nu vet inte jag varför det är så här, men det är någonting som flyger runt här inne. Åh. Åh fy fan. Oh, wow. Det är på den, så hur ska vi fästa den här i frågan? Det här är ju sån här rund grej. Du kan behöva köpa en ny. Det här kan bli svårt. Den här kommer inte kunna sitta fast med den här. Den här är för en rund. Vad fan, det där kan man ju kinga själv, eller? Det var att bygga en egen. Ja, det får jag bara köpa en ny sån här. Den här går inte in här. Men det går att köpa. Mm. Jag kan bara skruva manuellt på mig. Så jävla dåliga var inte de här alltså. Ja, det här gojsiga från slangen då, vad gör vi med det? Vad sa du? Allt gojs här. Ja, det är lätt att säga i... Kommer inte filma det här?
Kommer det vanligt vatten där? Ja. Ja, men nu är det väl typ rent A nu. Det är bra. Man har varit här mycket den senaste tiden, så man flyttade in till den här lokalen. Det är jula och det är mycket biltema, mycket lalltema. För det värsta, alltså, jag har aldrig haft så mycket kvitton i min plånbok när jag rensat den då, som i april månad. Alltså det var den här bunten. Och det var liksom så här 10 biltema kvitton. Man kan ju bara ta allt direkt. Om du har fler användning av det här samman. Behöver du ha det? Jag säger inte, alltså jag har ju typ isch en sån här hemma, men vilka jävla alternativ man har ju. Ja, men är det den du ska ha så slår vi till för det. Ja, men då tar vi den. Ja, kör på det. Sandpapper. Alltså jag var ju den där dumma unga som inte visste skillnaden på sandpapperna i skolan. I, vad heter det, träslöjden. Fan vad jag gillade då sandpapper, för det var så här lent och King Kong. Ja, men vad fan, hur visste läraren vilket sandpapper man skulle ha? Det fanns ju allt från 1 till 2000 liksom. Du behöver väl ha något jävligt grovt antar jag. Alltså både ja och nej. Alltså jag tror när vi kör aceton så kommer färgen att trilla av lätt. Ta den. Behöver du ha de här topsarna? Nej, munstycken. Här ja. Det ingår ju väl här? Gör det. Ja, det gör det. Jag tror jo, det är det, det är det. Ja, okej. Men då skiter vi dem. Exakt. Ja, det är typ dem. Exakt. Om inte det är alla grejer som... Hur många behöver du? Det ska vara lite annan. Är det original du ska ha? Jävla mycket behöver vi inte. Är det original av det du ska ha? Ja. Funkar så här? Det blir jättebra. Du vill inte ha en tjock då? Nej, typ jobbig att tejpa det. Ja, då slänger jag. Det här blir bra. Den blir jättebra. Den här vill jag åka runt och leka på liksom. En hamron. Den där är fetan. Men vi kommer inte ta den nu. Vi tar den nu? Nej. Hårdast paket neråt. Theo har pillat. Han har gjort en King Kong-lösning med den där. Så här. Nu sitter den då bra, men rätt ska vara rätt. Det tar mycket tid, men alltså, vi har ju testat typ så här 3 olika tekniker just nu. Målet är egentligen bara att alltså få ner allting till noll. Alltså få bort de här luftbubblan som vi har från gamla färgen. Typ här har det gått ganska bra. Alltså slipa mig lite på det här, måla över, det kommer bli så nytt. Det är det. Så ja, det kommer väl ta typ så här en hel dag, 2 och få färdigt det. Men det är värt det. Jaja. Stäng av. Nu skakar det inte va? Jag bytte plats på de här 2 tändkablarna. Men ena, det var 2 tändkablar som inte satt hela vägen i. Där uppe. Ja, nu är den helt stilla motorn. Men vänta. Det var misständning innan. Gör det. Fan, kopplingen fastnade i mattan igen. Fan vad det jobbigt. Det här var fladdrar runt. Det här går fan king. Men det är en orange gladlampa som lyser här inne. Det blir dags för knoppen, mina vänner. Det här känns lite sorgligt för att det har varit lite liksom personlighet med den här bilen. När man sitter här med någon och bara, vill du ha en knopp? Här får du en knopp. Fattar.
Så nu kommer vi sätta fast den här knoppen. Och vi kör Karlssons klister på det. Vet du vad, om den ploppar, alltså lossnar någon gång igen så är det bara kul. Så gör vi. Där har jag. Sen får den bara vara så här. Så får du låta den stå, va? Bara inte rinner ner här nu. Den borde sitta på det, va? Eller? Jag kanske var lite... Kanske var lite snålt med Karlsson. Bort med hela grillen, Samuel. Nu jävlar, nu har vi fått ut halva första lampan. Men nu, de här är connectade till lite kablar. Så... Den, och sen där också, va? Ja. Det var fan inte lätt att få ut den här. Alltså nej, men alltså, kolla. Den har ju så här snygga emblem där. Den måste ju synas. Jag vet inte vad det är för emblem som har suttit sedan tidigare. Men de där lamporna var jävligt bra på vintern. Men jag känner nu att alltså, jag kommer typ bara sommarköra den här. Glassa runt lite, den här kommer inte behövas. De hade gjort en jävla King Kong lösning med de här lamporna. Folk tyckte det var lite synligt att jag tog bort de lamporna när jag lade upp på story precis. Jag har lagt upp en story också att jag är på jakt efter 740 fälgar, eller typ 740 turbofälgar. Jag tycker turbofälgarna är jävligt mycket snyggare. Nu är inte det här en turbo, men jag tycker typ man kan se lite mellan fingrarna. Så det ska vi införskaffa oss också. Och sen så är det väl ja, innertaket, den här kåpan fortfarande. Det är väl där bak också tror jag. Ja, den här kåpan dinglar ju bara som ni ser så här. Så exakt, den är där bak. Satan! Den satt ju fast med is i vinter. Ja, det gjorde den. Och så körde jag lite tejp. Tejpen har nog lossnat. Den här sitter inte bra. Det blir lite sånt pilleri imorgon då, tänker jag. Har vi bytt ut alla delar vi vill göra det där framme i huvudet? Saknas någonting? Mycket P-filtret, men det är... Nu ska vi göra en rolig grej. För nu ska vi lägga en disktablett i den här konstiga boxen. By the way, jag skrev med en dudde på Snap som vill inte sälja utan han vill donera sina 4 styckna turbofälgar, 740 turbofälgar till den här bilen. Det är helt sjukt, däck och fälg. Får se om vi byter ut gummit kanske, men alltså det är helt sjukt. Han sa, man ger mig lite Nocco och King Kong så är jag glad, jag behöver inte ha pengar. Okej, då har vi lite tabletter då. Och det här, varför gör vi ens det här? Det är för att få bort allt gojs. Eller hur? Ja. Det är äckligt där i slangen fortfarande. Alltså det ser ut som att vi gör riktigt olagliga knarkgrejer här nu. Okej. Okay. På med locket. Kör bra. Ta det lite varm. Det finns en jävligt bra sträcka här man provkör bilen. Hur mycket ska den till då? Helst mitten. Ja, ratten är god med servot alltså. Ja. Ja men nu är den på mitten. All right. Dag, vad är det för dag idag? Tisdag. Det är tisdag idag, precis. Jag vet inte riktigt när vi hörde sist, men det har hänt mycket. Skylten är ju totalt nedslipad nu. Det vi har här är att vi har väldigt fint sandpapper, P220 tror jag det är. Vill ännu finare. Så det vi försöker göra nu i alla fall är att det är lite så här repor, det är lite, ja, men lite skärsår egentligen från när vi tog bort färgen. Så vi försöker slipa ner ytan. Märkena får vi inte bort nu rent synliga, men om vi bara kan slipa ner ytan, göra en plast och sen när man sprayar primer och färgen på så borde det bli liksom som en ny häggplåt egentligen. Det är bra. Alltså såhär, kolla här. Man ser ju märkena, men man känner inte. Jag vet inte, jag har aldrig gjort något sådär innan. Jag skulle måla en typ motorcykelhjälm för ett tag sedan. Nu blir det aldrig av, men jag vet bara att det var en jävla massa sandpappande för att få ytan bra. Så vi kör lite sandpapp här och så nästa steg blir det att måla.
Vi befinner oss i Norrköping. Alltså, är det Johannes här va? Ja. Tjena, tjena. Och Rasmus. Rasmus. Jag la upp en story på Snap och frågade om någon hade fälgar till en 740. Så här har vi turbofälgar. Saknas en liten sån här rackare bara. Men jag har en kille i Stockholm som kunde donna de här. Så det är... du vill göra en jävla schysst med de här ju. Ja, fint. Lite kepsar och nockoflak och... Så får jag anta, eller? Ja. Det var dealen. Ja. Det är så jävla schysst. Så det här kommer bli grymt. Så jag vill bara tacka som fan för det här. Ja, så det en shoutout. Så jag tänker, vi kan väl lasta in det här. Yes. Det här är ju lite av den sista pusselbiten på bilen. Ny dag, nya möjligheter. Däcken här. Theo har kört lite tear shine på hela däcket här nu. Som ni ser så är det jävligt lila här nu, vilket betyder att det är mycket smuts. Så vi kör en Relive Wheel Cleaner här. Men jag tänker att vi ska smacka på de här nya däck och fälgen på bilen. Och sen ska vi ta bilen till typ en OKQ8 Mack här och tvätta själv. Och göra en clean. Och sen är det typ dags för en polering tror jag på bilen. Jag vet vad kommentarsfältet kommer vara. Jag snackade precis om det. Det kommer vara Theo och Adrian fixa till 740. Samuel kolla på och programleda lite. Jag har gjort lite grejer off camera. Det har jag faktiskt gjort. Det har du gjort. Men absolut att ni två har gjort mest. Och det är för att du är ju bättre än mig på att göra om en jävla skylt. Du är ju målare, konstnär liksom. Ja, exakt. Och Theo, du är bättre, du kan ju mycket med bilar, jag kan inte mycket med bilar. Sen är det liksom, jag har lärt mig lite på vägen, det är kul. Så det är där vi är, och det får vara så bara. Vi har gjort det tillsammans, sen har ni gjort lite mer, absolut. Men, det är inte det vi ska snacka om. Ja, vi ska lacka om de här julhusen, eller hur? Nej. Nej, vad ska vi göra? Vad vi ska göra? Vi ska lacka kåpan, det kan man säga att det är. Kåpan under bil här, ja, på sidan. Ja, denna här. Denna sidan är typ... Hur har den fått så här? Är det vita fläckar också? Jag tror att den har gått igenom. Om jag tar den röda grejen och fyller lite här. Det blev jävligt bra då. Det blev grymt bra. Ska vi göra på andra sidan också? Nu kanske man inte ser så jäkla mycket här för att ja, det är inte så att vi bara har sprayat ena sidan och behållit den andra. Vi körde ju såklart hela. Men det här blev snyggt som bara den. Det är ju svart igen så att säga. Så snabb jämförelse. Vad visar andra sidan så ut? Den här sidan var dock värre. Här ser vi. Ja, just det. Och det är inte smuts. Nej, den är svart. Och sen är det lite sån här tradiga färgstänk här liksom. Det ska vara bort. Du ska vara väck med det. Så det här ska måla rött sen också. Ja, när vi är klara här då. Det blir ändå bra också, kolla här. Det har varit riktigt bra. Ja, bättre än innan i alla fall. Ja, herregud ja. Det var vita fläckar här nu, så det är, ja. Hej, fan vilken skillnad. Ja, vad trevlig den blev. Ja du, se där ja. Jävla. Satan. Då kan jag bara måla här så länge då. Ja. Vi går ut här och ser. Och det är egentligen, vi gjorde det här bara för att vi ska kunna polera den sen och inte förstöra när det är massa smuts på lacken. Men alltså den är, man ser att det är en riktig gammal lack. Och det här behöver ha en up freshness. Kolla på det här. Det här behövs fixas. Så vi är klara här.
vi få bort tyget i alla fall. Oh my god. Det ser som en stor ostbåge liksom. Ja. Det är... Så här är ju på håret, eller kommer den ens ut? Så. Det växer på sådär. Alltså vi har förstört den här bilen. Fan alltså, det känns som att vi verkligen förstör den. Hjälp om vi ska lägga på den. Lite buckligt. Vi fuckade upp minnetaket. Det blev sommar, vi var iväg på grejer. Vi la åt sidan. Men idag kommer den bli klar. Så simpelt är det bara. Jag var iväg i en butik igår på Kungsholmen och köpte innertaket till Volvo 740. Vad heter butiken, Oskar? Östersjökompaniet. Det är inte exakt samma färg som det var innan. Men det är verkligen, det är sånt här innertak det ska vara. Men det är sådär det kunde komma egentligen. Det här är bra kvalitet, vi har köpt bra kvalitativa sprayburkar också. Ska vi helt ärlig, förra gången var det inte bra för vi gjorde det jävligt dåligt. Vi hade alltså, vi tog en målarfilm. Det är så jävla dåligt gjort alltså. Jag måste bara säga det. Förlåt du vem du är som gjorde det, men det är inte bra alltså. Titta här. Så här ser det ut. Alltså, ja. Det är målarfilt. Ja, nej, men det, vet du vad? Och du, grejen var så här, vi var jävligt stressade. Vi skulle till Göteborg och hämta bilen, RS6an. Och då ville vi förklara det här innan för vi skulle åka med den bilen och bla bla bla. Så du vet, Tela kom på en jävla snabblösning som vi trodde skulle funka, men det gick inte bra. Och det gick sönder för vi tog inte ut stolarna. Man behöver gärna ta ut stolarna från bilen när man ska ta ut in i taket. För annars finns ju risk att den går sönder och allt vad det var. Vet du vad hörni, nu ska vi byta in taket på riktigt. Du har ändå gjort det några gånger. Ja, en gång, ja jag har ju varit inne i taksbranschen i 40 år. Alltså. Ja. Jag har koll. Dra i bältet. All right, nu är stolen ute då. Andra ska också ut va? Nej, den behöver inte ut. Inte här? Ja, de var för där nere. Ja, det här är så jävla illa. Det här är så jävla illa. Fy fan, vad tråkigt. Ja, alltså vi kan ju lösa de här små bitarna. Ja, ja. Ja, vi tejpar bara. Det... Vi får tejpa på andra sidan också. Alltså skivorna bak är... De är helt jävla skandalösa. Den sitter ju fast här. Vi har inte växel nu eller hamra och sånt. Jag har inte gjort ett skit idag, så jag vet. Jag har legat uppe och mått så jävla illa. Jag vet inte fan vad det är. Jag har varit måtförgiftad i förrgår. Nej, vänta. Idag är det onsdag. Och så nu känner jag samma sak igen. Jag vet inte fan vad det är. Så jag har inte gjort ett skit idag. Men det jag Oskar och Thea gjort, det är att de har bytt... Är det bromsskivor eller vad var det? Nej, bromsbelägg. Så bromsskivor, bromsok och belägg liksom. Ja, det är allt. Ja, du vill ha rubbet nytt bak nu alltså. Det gick ju typ inte ens att bromsa förut. Man vill köra handbromsen. Det gjorde inte in. Inte att göra innan. Det gick visa det här, men det är ju klassiskt. Jävlar vi slängt om det. Det nu. Men nu är det dags för innertaket eller att spraya? Ja. Om du gör så här då så ska vi mäta ut hur långt vi behöver. Så där och egentligen så borde man ju ha... Kör vi rikligt. Det är som att man skickar ut så här spindelnät. Inte för mycket för att gå igenom också. Så där, nu är det innanför. Det är hela vägen upp där också. Ja, ja. Ja, gud ja. Jag räcker nu. Det är faktiskt jävligt schysst. Jag hörde av mig till Tobbe häromdagen och sa bara, Tobbe, vi måste polera 740 igen. Har ni någon maskin över, snälla? Och han bara, vi löser det. Det kom dagen efter. Så kör till T-Shine. Alltså det ser ut som en jävla AK typ, eller ett vapen.
Ja, verkligen. Ser ut som... Du håller på att rappa lite här, eller? Mm. Det är viktigt att den kommer in liksom under där. Så man rappar den. Okej, hörni. Ja, men nu är det live här. Nu är det dags för den stora grejen här idag. Och det är att få in i taket. Det här, jag är ju fan livrädd för hur det här ska gå. Alltså det är växelspaken är i vägen liksom. Så man eller vindrutet har det, så man måste ju ha den på uppläget. Så annars går det inte. Nej, det måste typ... Eller ska den upp där? Ta åt kameran och så kör vi upp den där istället. Ja. Hur fint blir det inte då? Det funkar ju. Nice. Elektriker. Hur går det, Oskar? Ja, men det går bra. Det där tycker jag var jävligt vackert. Riktigt nice här. Det skulle jag verkligen tagit bort ratt. Eller så här. Det ska ju liksom ner. Det sitter om du känner under här. Det här är nog det roligaste momentet i den här videon. Och det är då limma knoppen. Det gäller jävligt fort. Vänta, vi får köra nu. Jag kan säga såhär, Karlsons klister, den löste den inte senast, tyvärr. Gå inte och backa med bilen. Jag sa ju det. Den knoppen sitter fast. Jag sa ju det. Sa du det? Ja, jag sa ju, vi måste ta papper sen till knoppen. Den går inte, den sitter helt fast. Även om du trycker allt och råkar det. My people, gott folk, det är dagen efter nu. Ja, eller dagen efter, den här videon har väl hållit på i flera månader. Men jag tror att vi har ett resultat någonstans. Här har vi det. Jag kan typ inte ens komma på allt som har ändrats och grejer och hur den här var från början. Men rent spontant det jag vet är i alla fall att den har fått en dubbelpolering. Den har turbofälgarna. Innertaket blev ju otroligt jävla vackert. En uppfräschning av egentligen hela interiören, alltså bara renmässigt. Knoppen sitter äntligen fast. Vi har ju dock problemet, ska man väl nämna det, ja, vi sa ju det förut. Knopp, det går inte att, alltså så här, när man ska växla eller lägga i vacken i en 740, då drar man upp så här, en liten knopp. Så här. Jag satte så mycket superlim hela vägen ner som rann ner, så den sitter fast. Så man kan lägga i backen, men nej, har ni tryckt ner nu? Mm, jag tryck upp den igen. Så nu kan man lägga i alla växlar. Det är farliga nu att man kan råka lägga i backen liksom, om man kör ut för så fort och då tar hela bilen. Jävligt fin interiörmässigt. Vad är det mer vi har bytt ut på den här nu? Jag måste bara... Ja just det, regplåtarna är otroligt fina. Som Adrian Månare kört dit. Sen bytte vi... Vad heter det? Gasfjädrarna. Gasfjädrarna, så att bagageluckan öppnar sig. För innan nu så bara den flög ner av sig själv. Liksom. Så det är jävligt clean. Den här liksom flög av egentligen, hängde av. Så den satte vi dit igen, limma dit. Alltså ni har ju förmodligen hängt med mer än vad vi har gjort i den här videon. Hela det här bakpartiet hängde ner och släpade i marken. Så det sitter ju som det ska nu. Och också framkåpan. Bromsbelägg, skivor och hela faderullan till däcken bak. Ska väl fixas där fram också egentligen. Det är inte super pre just nu, men det ska fixas. Vi kan öppna upp motorhuvudet. Den har fått en rejäl lite kärlek tycker jag då. De här frontlamporna här liksom. Många tycker att det var dumt. Jävligt ren här inne egentligen. Och det var ju typ det första vi gjorde här var ju att tvätta ur den här. Bytte ut den, vi bytte ut tändkablarna, köpte nytt batteri. Det roliga är att den här bilen kommer faktiskt aldrig bli klar. Men den känns hyfsat klar nu i alla fall. Den är jävligt fin, den var jävligt fin när jag köpte den också. Men nu är den, jag tycker den är finare än någonsin just nu. Det var väl det här, jag tänker att nu kommer lite b-rolls, lite Osmo-clips och sånt där. Så får ni se lite montagegrejer, men annars passar jag på att säga tack och adjö.
för den här gången. Och vill ni ha fler sådana här liknande videos i framtiden så är det bara hör av er. Eller hör av er, skriv en kommentar. Så har jag ett flyg som går om 2 timmar. Nej, 3 timmar. Nej, det är om 2 timmar. Ska till Tyskland och dricka öl. Kommer en video på det.